lyssnarna. Dags för den där 36 timmars sprinten. Inte för att jag har sagt någonting om det på någon video, men jag har skrivit det på Facebook och så vidare. Varför tror jag fan kommer nu? Det har det gått 2 timmar. Jag har på huvuden. Jag får inte sätta mig på den. Det är ganska varmt. Även ovanpå. Inuti är det 40 plus. Tror jag. Vilket är väldigt bra. Så får vi se här hur det går med warping. Som ni ser så har jag lagt massa skirtlines runt för att hjälpa att hålla ner den för att jag skulle vilja warpa som ZABS gärna gör, men jag tror inte det. Jag verkar sitta ganska bra på det här bildtrack. Faktiskt. Och sen lite mer värme. Så jag tror det ska gå bra. Dessutom så är den här printen inte så jättestor i basen utan den blir större. Den är rätt kraftig överhäng sen. Det är 10% infill. Känns nästan som det är tätare, men det är 10%. Detta är ju så stort som jag kan få den på höjden då. Det blir 205 mm. Men som ni ser här redan. Jag vet inte vad det är, men kan ju zooma in där tror jag. Det är en megaliten pelare som den puttade till. Så kanske även den här skalan är egentligen är för liten för att printa vissa saker. Det kan vara så. Får vi se. Den är väl egentligen gjord för att splittras upp eller på en ännu större skrivare kanske. Vi får se. Går det så går det. Jag återkommer när det kommit lite längre. Ja, nu är det morgon. Hela natten har gått. Varmvarnare. Ett rätt kraftfullt överhäng. Och det är inte mycket att klaga på, tycker jag. Det. Jag måste säga, ja, det är bara på 35%, men inga som helst problem överhuvudtaget. Mycket trevligt. Detta är ZABS, de flesta printar med PLA, men jag vet ju sen innan med min Sortax och på klonäret vilka problem det är med warping. Men den här kombination bildtack och glas eller plast gör ju att den sitter som ett smäck. Visst, det är inte den allra allra värsta för den har rätt så liten yta. Oh, jävlar, vilket överhäng. Jag har inte ens tittat där bak. Men sen även alla de här små träden och stenar och grejer så går jag alltid ut i en spets. Och jag har inte tunat någonting för retraction. Men vi ser inga strings någonstans. Kanske kan se någon liten fjun någonstans, men detta är mindre. Ja, det är det bästa jag någonsin har sett. Och jag har inte som sagt gjort någonting. Det bara blev så. Bra. Så jag lite tänka mig att den nya hoten V2 sen. Som är lite annorlunda. Den kommer inte printa lika bra med ABS. Så den här hoten den är nog helt optimal för ABS egentligen. Även att de har utvecklat den för PLA. Som sagt, ingen strings. Det kommer bli ett större test
när man kommer upp på de här tornen som är stora avstånd emellan. Men det brukar synas mellan olika. Den här har ju många sådana små träd här. Pelarna där till exempel som inte nu. Här kommer bli en lite spännande passage sen. Precis som bara kör en bridging här över hela ytan. För det ska bli som ett golv där sen när alla pelarna är uppe i lite högre höjd. Får vi se. Jag kan inte tro att det blir perfekt och man kommer typ inte se det ändå. Om man inte tittar in mellan pelarna sen. Jag kör 45 nu för att vara så mycket, mycket smått, smått, smått. Varje topp är ju, man rör sig knappt. Så 60 var lite för fort. Och sen är den ju väldigt högupplöst och detaljerad filen så att här får min sand under 8 bitas. CPU jobbar hårt. Det är väldigt mycket kvar. Hoppas på det bästa. Vi hörs senare. Sådär. 41,8%. Fortfarande sitter den som ett smäck. Byggplatta. Jag börjar bli väldigt imponerad av det här. Nu är vi färdig med de här pelarna. Det är... Ja. Enligt mina standard så är detta riktigt bra. Den jobbar fint. Den jobbar mjukt. Fast den är så detaljerad och lång print. Jag har bara printat i... Hur länge har jag haft det? Några dagar. Jag hämtade den i torsdags. Nu är det måndag. Ja. Se vad fint den jobbar här. Helt... Det är jätteimponerande. Detaljerna som är överallt är ju sjukt bra. Jätteroligt. Om det har gått 42% så har vi rätt länge kvar. Vi får se. Vi får se. Nu är det inte mycket kvar. 97%. En halv timme ungefär, eller en timme. Ja, det ser så sjukt bra ut så jag tror inte mina ögon. Den kommer bli poppis. Och kolla här. De här små, små pelarna som är där. Alltså de är... Ah, det gick så där. Nej, nej, nej! Åh, jag klansar av det här. Varför nu? Jag har klarat sig hela tiden. Ta upp filmkameran. Och sen så... knäckte jag en... pelar jag minst. Jag har curlat upp lite där. Ja.
Ja, jag ska gråta ordentligt sen jag stänger av kameran. Jag tror jag stänger av den nu. Jo. Sådär. Nu har jag gråtit färdigt. Nu är den klar. Egentligen ska jag inte behöva säga något, jag ska väl börja filma lite. Jag har inte ens varit att jag svarar. Vi kan ju börja med botten. Jag sitter som ett smäck fortfarande efter 50 timmar. Vilket är rätt bra. Detaljerna är helt perfekta. Det trädet som började här, den försvann ju, så den petade ju bort så att den skulle kleta med sig. Den lilla stammen där, men jag ska visa mig. Vissa detaljer är lite för små från FDM. Men detta var det största jag kunde göra den. Om inte man kör med uppsplittade versioner. Här är kvaliteten utsökt. Som jag tänker på att jag filmar supernärma. Det finns ju lite problem här med pelarna som jag grät för på många ställen här sett sen. Nu vet jag inte hur stora de är, men där ser ni de är ju trasiga där. Och så ska det vara en kula på varje ton. Nu är det ju pyttelite stringing och det där, men det är svårt att få den kulan som är så liten. Det gäller alla tonen. Vi kollar in detaljerna här. Super. Man kan se lite ring i. Till exempel här uppe efter de här utdjupningarna. Jag tror inte ni kan se det, men nu pratar jag lite. Det kommer nog från att det är från bädden och inte från XY. Det fjärrar ju lite. Nu kan inte bli det bädd. Även om längst uppsta tornen där har du inte riktigt rund kula, så den i mitten har fått en bättre. De detaljerna som är, kan man zooma till mig. Så jag tror inte det går printa där. Det måste bara vara ett enda lager. Nästan ingenting där. Och så har jag gjort ett slicer-misstag. Ser ni taket? Det ska vara ribbor på taket. Men jag hade inställning 0.48 på nozzle out och har inte tänkt så mycket på det. Men det gjorde så att det tog bort de små riffrorna som ska vara där. Och även på det taket. Jag kollade och sliceade om den med 0.4 och då kom de fram, så att Simplify 3D tog helt enkelt bort dem. Så borde den inte titta tillräckligt längre. Men förutom de här små pelarna som har rasat på sina ställen, som vi säkert kan superlimma dit lite snyggare sen, så var detta ett test för att se vilken kvalitet och om den här printen är driftsäker. Och så race. Just det. Där. Race 3D1. Ja, det är högsta betyg, för jag har kört ungefär 24 timmar som längst innan och nu är det 50. Och mycket imponerande med ABS. Men det är ju att den är inbyggd. Och har behållit värmen. Och det sitter bra på bildtack. Jag vet inte vad jag ska säga, jag är helt superimponerad. Det måste vara min bästa print någonsin. Det hade säkert gått att göra den lika bra på Clone R1. Jag har sett Jason har printat en sån här. Den ser också bra ut, men jag vill inte säga för mycket för att göra någon ledsen, men jag tycker den här utklassen. Men hans var i PLA och mitt är ABS. Det här ABS ser alltid bättre ut.
än vilket PLA som helst som jag har provat i alla fall. Enligt mig. Det kan ju variera. Nej. Helt fantastiskt. Ja, jag kan inte säga mer. Jo, jag kan säga mer. Kan ni säga mer? Jag har aldrig någonsin sett så här lite stringing och blobs. Det är bara lite, lite här från tonen. Du vet, den har ju hoppat här mellan. Där bak ser jag lite. Men det är typ otroligt, för det är ju värsta stringing-testet här mellan de tonen när den hoppar fram och bakom. Då brukar den lämna ganska mycket blobs. När nosslen har droppat lite när den flyttar sig här. Men typ ingenting. Mycket bättre än... Jag har aldrig sett så från. Mycket bättre än Sortrax. Som gjorde för Bess. Denna och Bessen. För det är Zäta och Bess. Okej. Okay. Nu får du nog. Tack för mig. Hej då.